Hej, mitt namn är Peter och jag bor i Slagsta och jag är trött på bostadssegregationen mellan norra och södra Botkyrka. Därför tycker jag att du ska rösta på ett parti den 19 september som vill få slut på bostadssegregationen. Jag känner mig trött på att varenda gång det står välkommen till Fittja känns det som att jag kommit till ett annat land. Varför kan vi inte alla bo tillsammans och ha det bra? Så rösta den 19 september.